Allsvenskans in i den 9:e minuten. 2-0 av Jones Kusiasari i den 13:e. Sen Östermålvakten Robert Veselovski tappat bollen. Kusiasari blev tvåmålsskytt. I den 37:e minuten tog han snyggt ner bollen med bröstet och placerade 3-0 vid bortre stolpen. Sen blev det inga flera mål. Enkel Djurgårdsseger 3-0 inför drygt 5 000 åskådare. Dagens målrikaste...